Spanien i fokus. Idag blir det verkligen ett annorlunda blogginlägg. Som ni märker så är jag utomhus och det ska bli en rörlig vlogg idag. Jag ska nämligen röra lite grann på mig. Nu är det så att just nu så befinner jag mig i Fuengirola vid hamnen faktiskt. Här har ni hamnen i Fuengirola som ska bli meningen den stora attraktionen i stan framöver. Den ska totalrenoveras. Som många av er vet så är jag både född och uppväxt på Costa del Sol och jag bor här permanent sedan 1993. Men idag så ska jag faktiskt göra någonting som jag aldrig har gjort tidigare och som jag tvivlar på att ens en bråkdel av er har gjort någon gång. Jag ska nämligen gå från Fuengirola och hem till mig i Marbella. Det är så här att jag har nästan fått lappsjuka. Min stora passion är ju trekking och det har inte blivit så mycket av det gångna året av olika förklarliga skäl. Så jag kände att jag behöver komma ut och röra på mig. När jag nu ändå skulle lämna in min bil på årsrevision och verkstaden i Fuengirola så tänkte jag, ja men då kan jag väl lika väl gå tillbaka. Och det är det som jag tänkte göra idag. Jag ska följa kustbandet. Jag ska gå igenom 3 stycken kommuner och idag får jag göra det. Ifrån och med imorgon så är det perimeterkarantän, men idag så får jag faktiskt göra det när jag spelar in det här. Och jag tänkte att ni kanske hade lust att följa med. Välkomna! Ja, klockan är strax efter 10 på förmiddagen och det är ungefär 18-19 grader och lite växlande molnighet. Väldigt vackra moln faktiskt och det ska bli regn från och med imorgon enligt prognosen. Men just nu är det riktigt skönt faktiskt. Och det är väldigt lugnt här på strandpromenaden i Fuengirola. Jag vet inte om människor mentalt har börjat förbereda sig på det som kommer, det vill säga perimeterkarantänen. Eftersom Fuengirola, liksom i stort sett alla kustkommuner nu, överstiger den här gränsen på 500 smittfall per 100 000 invånare. Fuengirola är strax under 600. Här på strandpromenaden kan man finna väldigt många fina statyer. Men som sagt, än så länge idag så är det lagligt det jag gör. Från och med onsdag den 20 januari så måste man ha laga skäl för att få lämna sin kommun om man bor i en sådan som har försatts i perimeterkarantän. Andalusien upplever en väldigt stark uppgång i smittfrekvensen, men än så länge så får barer och restauranger hålla öppet, dock endast till klockan 18. Det är ett fåtal faktiskt serveringar här på strandpromenaden som har öppet så här dags på förmiddagen. Man ser tecken på den här karantänen och de olika restriktionerna överallt, bland annat i form av att lekparkerna är förseglade. Så en sån här fin lekpark den får man alltså inte använda i nuläget. Nu står jag mitt på bron som går över Fuengirola-floden. Här uppe på kullen så har vi Castillo Sahail som kanske är Fuengirolas mest klassiska symbol, den gamla moriska fästningen. Och tvärs över här så har vi havet. Se vilken underbar dag, vilka moln vi har. Fuengirola-floden har ju gjorts om här i själva mynningen så att det är en park, en vattenpark numera. Fast de faciliteterna används inte för tillfället. Och sen var det bara ett par kilometer upp för den här floden som tragiskt 2 stycken personer drunknade för bara ett par veckor sedan. Under de översvämningar som var här på Costa del Sol. De spolades bort i en bil. Jag vill definitivt inte ge Trump-anhängarna fog för deras konspirationsteorier. Det här kut
Det har att göra med kvalitetsbeteckning för stränderna, och det gäller både vattenkvaliteten och faciliteterna som finns på stränderna. Varje gång som det regnar kraftigt på Costa del Sol så spolar de olika åarna med sig enorma mängder av vass ut till kusten som samlas upp på stränderna. Och här i Fuengirola så har kommunens arbetare nu samlat allting på hög för att forsla bort det. Jag stötte just på en tysk som gick förbi här. Vet ni vad han frågade mig? Was ist das, sa han. Här vid Sahailborgens västra sluttning finns en vacker öppen park, och precis i det här området så upprättar man varje sommar numera en jättelik scen. Så har man musikfestivalen Mare Nostrum. Det var vid den som jag hade bokat biljetter förra sommaren till Anna Torroja. Men det får bli vid något senare tillfälle. Ja, ni kan se att här håller de på att röja stränderna. Och idag är det lite molnigt, men klara dagar så kan man faktiskt härifrån Fuengirola och större delen av västra Costa del Sol se Sierra Nevada där uppe med sina drygt 3000 meter och snöbeklädda toppar så här års. Ser ni var jag är någonstans? Ja, det är inte helt lätt att känna igen just nu med all bråte som ligger på stranden. Men det här är Hundstranden i Fuengirola, precis på gränsen, kommungränsen till Mijas. Och det var här som vi på sydkusten spelade in vår julhälsning förra året. För de som inte har sett hälsningen så lägger jag in länken här till videon så kan ni se den. Ja, då var det slut på fin strandpromenad. Nu får jag gå här in till kustvägen, felaktigt kallade motorvägen. Det är ju så här att det planeras en lång strandpromenad längs hela kusten på Costa del Sol, hela Malaga-provinsen. 12 mil. Och den har man börjat på och kommit ganska långt faktiskt, men det är fortfarande en del kvar. Och det gör att det är inte strandpromenad hela vägen från Fuengirola till Marbella. Och det är lite spännande, för jag har ju aldrig gått här. Åtminstone inte en stora bitar. Och det gör att jag vet inte riktigt hur det ser ut. Vad jag har hört så är det en del platser där man faktiskt måste ner i sanden på stranden för att komma fram. Vi får se. Nu har jag faktiskt lämnat Fuengirola. Jag har kommit in i Mijas. Mijas Costa. Det är en kommun som är ofantligt mycket större än Fuengirola. Fuengirola är faktiskt Spaniens tredje mest tätbefolkade kommun. Ett väldigt litet område och väldigt få grönområden. Och inte minst är det många svenskar och andra nordbor och finnar som bor i Fuengirola. Men nu är jag för ett ögonblick utanför tätbebyggelsen. Västra Costa del Sol är ju det närmaste sammanbyggt idag i ett enda stort samhälle. Men här är vi lite ute i det fria och titta vad vackert det är. Här bakom mig så har vi en känd klippa som sticker upp. Det är Peñón del Cura. Prästklippan, eller Playa del Cura, ligger också där. Präststranden.
Vet ni vad det här är? Det är faktiskt ett fågelskådningsreservat, eller en fågelskådningskiosk, vad man ska kalla det. Jag vet inte hur många som använder det, men det finns i alla fall en skylt här där man kan se vilka olika fåglar som man eventuellt kan få syn på. Det är första gången jag är här. Jag har velat komma hit många gånger, men enda sättet att ta sig hit är att gå en rätt lång sträcka längs med den här kustvägen. Så det hade inte blivit av för det nu, och vilken fin dag jag har fått för det här. Den här stranden, det är El Charcón. Det betyder den stora pölen. Charco, pöl, Charcón, den stora pölen. Här inträffade en historisk händelse 1831. Då kom nämligen en grupp frihetskämpar ledda av general Torrijos i ett fartyg från Gibraltar mot Malaga. De skulle gå i land och försöka störta den enväldige kungen Fernando den sjunde, som var en riktig despot. Men de blev överraskade utav polis och kustbevakning och tvingades in här vid den här stranden och fly till fots upp i bergen. De kommer sedermera att överlämna sig och blir alla avrättade vid stranden i Malaga. Varje år när man inte har pandemi så är en rekreation här utav de här händelserna. Och vi har naturligtvis en väldigt fin video på SKTV som jag ska lägga in länken till. Så kan ni se mer om den här händelsen. Nej, nu måste jag lite frisk luft. Ta om munskyddet här ett litet tag. Det är inte folk på långt när här. Åh, lyssna. Här borta ligger El Chaparral Golf i Mijas kommun. Det är en golfbana som ligger väldigt naturskönt mitt i en skog. Det här är en av de grönaste och frodigaste bitarna av kusten. Eller var åtminstone. Här har ni en av de mest kontroversiella byggplatserna i dagsläget på Costa del Sol. Man har skövlat en mängd furuträd här vid La Cala de Mijas, och det har varit demonstrationer och stora protester från inte minst miljövänner. Nu börjar jag närma mig La Cala de Mijas här, i Mijas Costa. Underbar dag, underbar strand. Men nu ska jag visa er en sak också. Titta här. Den här kurvan, det är en av de farligaste platserna, inte bara här på kustvägen utan i hela Spanien. Här sker det regelbundet olyckor på grund av den kraftiga högersväng som är om man kommer från Fuengirola riktning Marbella och Cadiz. Men det har faktiskt hänt också att det har skett olyckor i andra färdriktningen, och till och med så har långtradare åkt ner här på stranden. Så att trots att man har satt upp väldigt mycket skyltar och det även är radarsträcka här, så sker det regelbundet och blir långa trafikstockningar därav.
Då har jag kommit till La Cala de Mijas och nu ska ni höra, ibland så blir det inte riktigt som man har planerat. Precis när jag kommer hit och när jag tar min matsäck så ringer de från verkstaden och säger att bilen är klar och att de stänger på eftermiddagen sen. Och eftersom det är morgon är perimeterkarantän och även om man kommer ha tillstånd för att få hämta bilen så tycker jag det är lika bra att få ut den nu. Så jag gör så här, jag känner att jag har så pass mycket inspelat så det blir nog en ordentlig vlogg utav det här i alla fall. Och blir en trevlig vlogg och den blir uppskattad, då tar jag nästa etapp, jag har ungefär hälften kvar, då tar jag den en annan dag så gör jag en vlogg utav den också. Är det okej med er? Okej, tack ska ni ha. Då säger jag tack för att ni har hängt med mig så här långt. Det här var en underbar upplevelse. Jag har fått tillbaka lite känslor från den här vallfärden till Santiago de Compostela som jag saknar så mycket. Jag kommer tillbaka imorgon igen. Hasta la próxima.